Nej men gud Per, var har du köpt den där kavajen? Jäkligt snygg alltså. Det är Axelssons. Kul. Oj, vilka fina ben jag har. Hej allesammans! Välkommen tillbaka! Hej. Ja, idag har vi en lektion och vi ska redovisa kunskaper om atom och stjärnfysik. Vi kan börja med hur en atom är uppbyggd. Vet ni det? Nej, men är typ uppbyggd av atomkärnorna, tror jag. Jag har en atomkärna som är uppbyggd av protoner och neutroner. Och ofta så är protonerna och neutronerna lika många. Och protonerna bestämmer atomens atomnummer. Ja, det räcker så här. Vi avbryter där. Det finns olika stoffer av varje ämne. Stabila eller instabila. Stabila genomgår inte radioaktivt sönderfall medan instabila gör det. Bra det Lisa. Och det är ju olika isotoper av ämnen och vilken sorts isotop av ett ämne avgör masstalet. Och vad är ett masstal, Judith? Jo, det är antalet neutroner plus antalet protoner. Och om en atom har 2 neutroner och 2 protoner så blir det masstalet 4. Vad händer medium? Ja, korrekt Judith och bra där Per. Men vad finns det mer i en atom? De har elektroner som cirklar runt atomkärnan. Nej, men de är ju negativt laddade då. Och så har vi protonerna och de är ju positivt laddade. Ja, det är så atomen sitter ihop. Och alla de här, alltså elektroner, protoner och neutroner, är elementarpartiklar. Ja, det finns ju fler än de som är elementarpartiklar. För att protoner och neutroner består av ännu mindre delar som kallas för kvarkar. Här kan vi se en bild på en atom. Här inne så är en atomkärna. Den består utav protoner och neutroner. Utanför är det banor som elektroner färdas på. Och på dem så sitter elektronerna. Ja, nu går vi vidare. Är det någon som vet vad joniserande strålning är? Det är strålning som kan slå loss elektroner från atomer och molekyler. Då görs atomerna och molekylerna om till joner. Joniserande strålning absorberas i materia. Samlingsnamn då för gamma och beta och alfa och bakgrundsstrålning. Ja, vi har ju alfa och betastrålning som består av alfa och betapartiklar. Och sen har vi ju att betastrålningen är starkare än alfastrålningen. För alfastrålningen kan stoppas av ett papper. Då skickar jag alfastrålning på dig. Nej men sluta. Men betastrålning kan väl skada vårt yttersta lager av huden? Ja. Ja men vet ni att en alfapartikel egentligen är en heliostjärna? Men vad är då alfastrålningen? Det är när vissa atomkärnor sönderfaller och skickar ut en alfapartikel. Bra, men vet ni vad en betapartikel är då? Ja, den var ju inte direkt svårfredan. Det är en elektron som uppkommer inom sönderfall. Den skiljas ut i betastrålning. Bra Lisa, men vad är betastrålning då Judith? Det är joniserande strålning som består av betapartiklar. Alltså elektroner och eller positroner. Det uppstår vid radioaktivt betasönderfall. Bra där Per, men jag vill att du räcker upp handen sen fortsätter vi. Nej, men vad är positroner då? Det är elektronernas antipartikel. Och de är så här positivt laddade elementarpartiklar. Och de har samma kännetecken som elektroner fast de är annan laddning då, motsatt laddning. Precis, men vi har gammastrålning kvar. Kan du ta den Lisa? Jo, men alltså det är ju joniserande strålning som består av fotoner. Och den uppkommer när det blir överflöd av energi i alfa- och betastrålning. Jättebra där Lisa. Men nu när vi fortsätter på strålning så kan vi ta bakgrundsstrålning. Ja Per, kör. Det finns kvar som en rest från Big Bang och så finns det radioaktivt sönderfall i vår egen kropp och så också naturlig gammastrålning. Men alltså finns det så här farlig strålning? Ja, alltså alla strålningar är skadliga men vi använder dem för de mest användbara. Du Nils, kan du ta upp ett exempel på strålning jag använder? Typ röntgenstrålning. Vet ni hur röntgenstrålning uppstår nu då? Inte?
Jag är förvånad Per, jag är förvånad. Nej, men röntgenstrålning uppstår när det är väldigt energirikt ljus som uppstår när elektronerna hoppar mellan skalen, eller de har ju inte ett skal. Och det kan gå igenom sånt som vanligt ljus inte kan. Men det ljuset ser man väl inte, va? Jag har faktiskt aldrig skadat mig så jag vet inte. Nej, men det finns väl sån här strålning som man ser tror jag, och det är synligt ljus. Ja, det är korrekt. Synligt ljus är elektromagnetisk strålning som är våglängder som det blir våglängder som våra ögon är känsliga för. Men det är inte röntgenstrålning då. Men alltså hur funkar röntgenstrålning då? Varför ser man benen? Men alltså det är typ, det stoppas av stora atomer och kalcium som finns i ett ben är stora atomer. Den upptäcktes, eller uppfanns utav William Röntgen. Och jag har faktiskt en kvinna med också som hjälpte till med strålningen från början. Marie Curie hette hon. Hon var den första kvinnan som fick Nobelpriset och hon fick det dessutom 2 gånger. Ja, hon fick väl det i kemi och fysik. Det är riktigt det, Nils. Det är så att hon fick det en gång för sina studier av radioaktivitet och sen fick hon en andra gång för att hon upptäckte 2 nya grundämnen. Gammastrålning kan man faktiskt också använda till att mäta saker som vattennivå till exempel. Ja, tack Per, men jag hade tänkt spara det till senare. Men det finns ju andra saker vi kan använda radioaktivitet till. Till exempel kolfotometoden. Ja, det kan faktiskt jag. Min mamma är arkeolog. Och det används för att åldersbestämma så här, fossiler. Och då jämför man mängderna utav kol-12 och kol-14. Men det har inte det med halveringstid att göra. Jag tror att de har räknat ut att halveringstiden är 5730 år. Och då har mängden kol-14 halverats eftersom det sönderfaller. Eller hur Freddan? Ja, det är rätt. Och sen tar det alltså lika lång tid innan hälften av sönderfallet. Alltså en fjärdedel av den totala mängden. Men då tar det väl aldrig slut, utan det blir så här mindre delar kvar, eller? Ja, så måste det vara. Ja, ni är så duktiga allihopa. Jag tänkte att vi ska kolla på en film nu. Och då ska vi kolla på fission och fusion. Det här är en atomkärna. Och det här är en neutron. Fission innebär att en neutron klyver en atomkärna. Då frigörs enorma mängder energi. Då bildas 2 nya mindre atomkärnor. Fusion innebär att 2 mindre atomer smälter samman och bildar en större och tyngre atomkärna. Detta sker vid en mycket hög värme. Ja hörni, det var en härlig film. Berättaren är ju helt fantastisk tycker jag. Alltså. Men hörni klassen, vakna nu då. Ja, men nu har man åtminstone tänkt att man ska bygga ett motsatt kärnkraftverk. Alltså man ska bygga ett kärnkraftverk med fusion istället för fission. Ska vi gå igenom hur kärnkraftverk fungerar då? Vi börjar med att klyva atomkärnor med hjälp av neutroner. Men använder man inte uran då? Det är inte vilket uran som helst, det är uran 235. Det är lätt att klyva och ger kedjereaktioner. Ja, vad är det då? Det är när man klyver en atomkärna med en neutron. Då skickar den sedan ut 2 neutroner när den klyvs. Som i sin tur kan klyva 2 atomer. Som sedan skickar ut 4 då, och så vidare och så vidare. Ja, det är rätt. Och på så sätt frigörs stora mängder energi och uran är bränslet. Men är det så det blir? Nej, uranet är bara bränslet så det sätts igång tror jag. Ja, och så värmer upp vattnet som är runt kärnbränsle fast man en behållare. Just det, och då bildas det så här förstås ånga och så strömmar som en turbin. Och då driver den igång en generator som genererar elektricitet. Bra tjejer! Ja, nu tycker jag att när jag diskuterat joniserande strålning och kärnkraftverk så tycker jag att vi gör 2 tabeller. Där vi skriver fördelar och nackdelar med båda delar.
Men det här är jättebra. Ni har verkligen nästan med allting. Ja, ni glömde det här med skyddsutrustningen. Att man måste slänga den när man har använt den. Kärnenergi. Fördelar. Ger mycket energi, lite utsläpp, skadar knappt ozonet, ger mycket jobb. Kärnenergi. Nackdelar. Farligt avfall, skadligt vid kontakt, farligt om det går sönder, måste byggas, uranet tar slut, kan läcka och skyddsutrustning måste bytas ut. Joniserande strålning. Fördelar. Ger jobb, kan bota och upptäcka sjukdomar och skador, kan mäta saker. Joniserande strålning. Nackdelar. Skadligt, går åt energi, måste byggas apparater för att använda joniserande strålning. Ja, jag tycker att vi nästan är klara nu. Jag ska bara kolla på min lista om jag inte är kvar. Ämnesaktivitet, stråldos, dosimeter. Om vi börjar med en ämnesaktivitet då. Det är hur många stjärnförändringar... Ja, Nils. Nej, men det är väl typ ett radioaktivt ämnes sönderfall under en sekund, tror jag. Ja, det är precis rätt där, Nils. Men vad mäter man det då? Judith? Ja, enheten är i alla fall becquerel. Och för varje sönderfall per sekund läggs en becquerel. Bra gjort, hörni. Stråldos har vi kvar då. Per? Stråldos är väl ett mått på hur mycket energi som överförs när ett objekt blir bestrålat. Dosen är väl den energi som tas upp i massenhet. Jo, men det skulle jag säga. Ja, och så har vi det sista kvar då. Dosimeter. Det är en mätare som används där det finns risk för joniserande strålning. Ja, då används den alltså på platser som kärnkraftverk eller sjukhus. Sätter det fast det i arbetarnas kläder då, eller? Jo, mormor jobbar på sjukhus och på röntgen då. Där använder de en dosimeter och där finns det en grej som påverkas av strålning. Och varje månad så blir vi på nuten för att kolla hur mycket strålning hon har utsatts för. Det här gick ju mycket fortare än vad jag trodde det skulle göra. Alltså, vi är klara nu. Sista lektion tillsammans innan ni slutar. Det blir nästan rörd alltså. Ja. Farväl. Farväl. Hej då, Sigrid. Hej då. Ja, Per. Och Lisa. Och givetvis, jag har inte känt lika länge, men fortfarande trevligt att träffa dig. Ja. Fan, ska jag få betyg här då? Alltså Nils, bondpojken har fått betyg. Sigrid kan få betyg. Nu blir det typ som en slapp nu precis. Här skulle vi fan få ett öma kull alltså.